Missa inte årets Akito, Chabnisen, söndagen den 31 mars i Assyriska kulturhuset i Södertälje. Ett stjärnpackat Akito-festival med sångarna Ninib Ablahad Lahdo, Orshina Al-Shammas, Pascal Bashir, Bashar Yohanan, Sargon Gauro, Aram Koryakos, Franco Elias och stjärnskotten Mari Eskander. Aktiviteter för barnen börjar klockan 12. Scenprogram pågår mellan 16 till 19.